Skulle önska att jag kunde säga, jag ångrar ingenting. Det har gjort mig till den jag är, som så många andra har sagt innan mig. Men det skulle vara en lögn. Jag ångrar mycket. Man brukar säga att sent ska syndaren vakna. Jag heter Daniel Weber och har gått igenom livet på snåriga stigar. Jag har brutit mot lagen, varit omnämnd, omtalad, omskriven och rubrikerna har knappast varit de man vill skryta om. Men mina erfarenheter har tagit mig när och fjärran till samhällets och världens alla hörn, platser och kanter. Och till människor. Alla sortens människor och människöden. Där dörren är stängd för andra har jag fått tillträde. Där inte många lyckas in har jag insikt. Det är dags att följa med mig på en resa bland de platser, människor och företeelser jag mött och stött genom livet. Det är dags att se sanningen för vad den är. Häng med!